Har du farsan druckit poolvatten? Nej, men jag har faktiskt druckit ett par liter idag. Jag har fått in mig alldeles för mycket poolvatten. Tjena, jag har varit ute och käkat idag på restaurang. Det var jävligt gott. Supersnabba sig. Jag kan säga så här. Emil har det jävligt bra nere i Cypern. Han har typ 30 grader varmt. Det där med familjen dricker sjukt mycket bärs. Så att han har det jävligt bra. Han är sugen på det. Tjena på det, Mad. Tjena på den, Sia. Alltså, vi hoppas att vi får en till fiskare. Nej. De försöker blåsa som vanligt. Det är så jag visper. Jo. Vi är vidare till nästa nivå. Trodde du skulle lägga ner? Varför ska jag göra det för det här, AIK Hasse? Om man tjänar minst 50 000 i månaden på YouTube så känns det ju ganska jobbigt att kasta bort det. Då är man ju bra bränd. Han måste ju sakta mig lite. Jag tror faktiskt han gör det. Jag tror att han tänker på det i smyg, vet du. Jag har aldrig sagt att jag ska lägga ner. Det är att jag inte uppdaterar lika ofta. Men nu när familjen har varit här har vi vloggat lite. Annars brukar jag ha några dagar med uppehåll. Jag har aldrig någonsin sagt att jag ska lägga ner YouTube. Det kommer jag aldrig göra. Det är för fan, vad heter det, uppväxt med den här jävla YouTube-kanalen. Han får hänga i. Vad händer med CS? Ja, där spelar jag när jag är hemma i Svedala igen. Det är för varmt här nere. Jag har inte orkat sitta in och spela. Tjena på det, Brodovic. Tjena på det, Ola. Välkommen in. Nej, det är helgen 12. Det behöver jag inte göra. Betala det här boendet istället. Ja, vi kan nog köra en liten Susibis Hades. Nej, det blir ingen all in på någon jävla röd. Det kan jag säga direkt. Ja, jag kollade lite nu under midsommar. Vädret ser inte pisslovande ut hemma i Sverige precis. Fy fan. Blir niss istället. Jag släpper av. Och så, när glider det förbi stora jävla fiskar så får man inte skit. Sluta på 6000. Ja, det är som vanligt. Det är som man vill lägga sig. Tjena på det, Alibaba. Hoppas det är bra. Det finns inte ett skit hemma i Sverige. Eller, oh, det gör det ju. Men vädret är ju piss. Håller den för sig själv. Det är Rask kanske kan ta den därefter. Den här kanske kan vara lite god, den här slotten. Fan vad skönt att höra, Cicadeli. Det är samma. Fan, vad är det som händer nu? Du, den här kan bli bra, va? Nej, det är bush. Ja, kom igen nu. 9. Ska vi kollekta på den här nu? Nej, jag har inte aktier i den, kan jag säga. Den där jag har är krypto typ. Jag har några andra, men nej, hämta. Ja, kollekt. Vi kör kollekta. Vi tar dem. Ja, mesta är krypto om jag ska vara ärlig. Jag är inte så jävla high på aktiemarknaden. Jag är ganska dålig på det där. Du måste sitta och hålla reda på allting hela tiden. Och det här kan bli... Fan vad gott med Cerveza. Tell me. Ja, vi skulle sett förut när vi åkte i bilen och vi skulle åka ner och käka på stan. Så ville Chloe välja låt, så väljer hon Ella, Ella, Ja, det är skitgulligt, mamma. Nu då, ett mer taco. Nu då, kom igen nu då, för fan. Ella, ella. Jag vill bara få åla. Jag tänker aldrig ta av mig. Skrev på Julas inlägg att du ger Chloe energidryck. Alltså allvarligt talat, ställer jag en energidryck bredvid så det ligger ute på TikTok direkt. Alltså folk är så jävla brända. Bra multen nu faktiskt. Det är riktigt bra, kom igen nu. Fortsätt bara, jag säger inte ett ord. Du gör vad du ska. Du gör vad du ska. Vi har ett par spins kvar här nu. 52 gånger, det här kan bli riktigt. Nej, det kan inte bli. Gånger 2, nu. Ella, ella. Ja, de hatar mig, polisen. Jag vet inte vad jag har gjort om jag ska vara riktigt ärlig. Polisen gillar absolut inte mig, det kan jag säga direkt. Så, jag kommer igen nu. Har du inte ätit dem, morsan? Ja. Kom igen nu, för fan. Ja då. Jacka hänger med till Ultra, man får ett par glows. Ja, han kan få ett par glows, kan han få. Kom igen då, för fan, din jävla silverfisk. Nej. Nej. Nu. Så världens jävla potential på 107. Och sen sitter folk och tjuter. Din jävla rapsbagge. Nej. 18. Men alltså, så här är det. Man kan ju inte klaga på det egentligen. För vi är ju tillbaka. Men alltså, potentialen är ju extrem. Vi kör igen. Nej, han ska inte följa med. Alltså, han hänger inte med på sånt där längre. Det är jättetråkigt alltså. Nej, idag har det faktiskt inte varit. Idag har han inte druckit. Ja, två har druckit till maten när vi var ute och käka. Det här är ju inte bra alls alltså.
Ja, då tar man ju aldrig med av hönan. Gymmet kan man inte svika. Det kommer se ut som ett hopprep efter. När ska du till Hisingen? Jag ska ner imorgon. Kom igen nu för fan. Det kommer se ut som ett hopprep. Kör Big Bamboo. Ja, det kan jag. Nej, kom. Ska vi gamla på den här igen? Vad tycker du om kaplastavarna på TikTok? Ja, men jag ska vara riktigt ärlig. Jag har inte varit inne på TikTok på skitlång tid. Det är bara sådana här som, vad är problemet som har svårt att äta själv? Han hänger på sådana här ställen. Gamble, ja, vi gamblar då. Nej, kollekt, ni kan ju inte säga det efter kartell. Jaha, nej. Nu har vi 8 här. Gambla igen eller kör. Var fan är Anna Mol? Igen, nu tar det. Nej, fan! Ja! Nu tar vi. Vi kan inte gambla till 12. 9. Analys, Hasse! Ska jag ta macka nu, fattar han? Vi åt ju för fan 3 rätter snitt och du säger att jag äter mycket. Alltså allvarligt talat, dubbelmoralen är extrem här då. Ja, den kan vi prova faktiskt. Du, Fifall, jag har ingenting, jag håller inte koll på det där, men jag ska rita, jag har annat att tänka på. Så, jag kommer en jävla massa hearts gånger 2 då, skaplig helikopter. Allvarligt talat, när släpps Ernstberg fri? Jag behöver någon som kan hänga med och hämta ett shortkonto i Dubai. Uppköre. Hejar du på något allsvenskt fotbollslag? Nej. IFK Norrköping, kanske. Det är för att man är östgöte. I och för sig, det bor en jävla massa spännande människor i Norrköping. I och för sig. Det är lite farligt att uttala sig om det. Ja, man får inte säga någonting längre. Ja, jag gör för fan Montana. Ja, det är mycket han hundar där. Men det är ju inte någon som kan gå ut och kissa själv. För hälften är ju koppel. Farsan behöver inte det. Testosteronnivåerna är höga. Varför inte Jack i Spanien? Han är hemma. Han fick inte ledigt. Kom igen nu då för fan! Alltså. Ja. Håll inte på nu då. Nej. Vad tycker du mot Vidaberg? Ja, de hade ett bra fotbollslag för det faktiskt. Det här ser, nej, absolut, det ser jävligt oljust ut. Vi köper en gång till. Vi fick en och tillbaka. Kom igen nu. Vad fan är vinsterna? Vi ska ha 12 spins här nu. Inte 6, vilken... Vad tycker du? Jo, men Stockholm är nice. Nej, gamble. Vi gamblar. Nu ska vi till toppen. Vi ska till toppen nu. Oh. Vi ska till toppen. Tack som fan, Blackaros! Nu tar vi 10 tar vi. 10 nu. Nu stannar vi collect nu. För annars kommer vi, jag vet att vi har röd. Vad rast, nej, så här är det. Alltså du måste ju tänka så här, har ni inte tänkt på patetiskt det med raska de här grabbarna? Vad ska de snacka om när de inte kan snacka om mig längre? Deras kanaler kommer dö som flugor på en sommarkväll. Du kan ju vara beredd på att jag kommer stå där och dricka spillrorna. But if I let you go, I'll... Bra morsa, fortsätt för fan, du har ju stämman. Lyft upp. Så allvarligt talat. Kom med dina jävla tacos och servera stället nu då. Nu ja, sviker tacosen. Gånger 18, gånger 19. Så ja. Ja, det är, jag och farsa kan spela in en pest eller cool, då det skapar mycket. Hur gammal är folket som är inne och kommenterar? 40 bananer, det är bra pojtor. Pajtor. Tjena på Ragge. Hoppas det är bra med dig, gubben. Kör Amazing Catch. Vi kan göra det efter. Först ska vi vinna. Först ska vi ta över nu. Ja, ibland kör jag faktiskt lite blackjack. Jag är den där jäveln som hittar när jag har 20. Jag vet faktiskt inte, I like turkel. Vi ska ju till Kroatien. Ja, jag vet. Jag måste skapa något hela tiden. När jag väl skapar något som de kan prata om, då blir det så här, han drar igång ett drama. Jag kan säga att jag har inte slagt ut något drama. Däremot så kommer jag droppa de där jävla samtalen med den där jävla producenten för att riva ner dokumentären gånger 3. Kom igen nu!
Svik för fan inte nu. Såja, såja! 200 nu! Vänta lite nu. Allvarligt tal! Vi hade världens jävla chans. Nej, vi måste ta igen. Vi måste ta igen. Vi måste ta igen. Ja, det är, vi måste ta igen. Jag har ju det här. Nu då, kolla här då. 5 bonussymboler. Vad menas med det då? Då måste du få 40 spins direkt. Direkt 90 spins ska jag ha. 7. Nej, vi kör nu. Nu kör vi. Collect, va? Inte gamla typ. Vad fan, ung Ferrari. Helvete vad du gjort det snabbt. 12. Gamla. Fan också. Nej! Vi hade världens chans! Ta den till. Fan! Det hände inget. Jag fick ju 5 extra. Fan alltså. Nu, full nu, full nu. Ja, men allvarligt. Fucking dödskalle. Har vi gamla. Yes. Kom igen, den här ska öppna. Ja, Analys Hasse sitter bakom spakarna då. Ja, det kan han ju försöka med. Sitter han bakom mina spakar ska jag se till att han kommer få se något annat än Mersa. Ja. Nu collectar vi. Nu collectar vi. Aldrig att vi kör nu. För vi kommer förlora. Vi collectar nu. Nu collectar vi. Allvarligt talat. Sitt för fan inte och gå upp när ni inte vet exakt vad som kommer hända. För jag kan säga så här. Är det någonting som kommer hända så är det någonting som kommer hända. Jävligt snart. Och jag kan säga en sak. Om Analys har sig kommer det någon jävla piss i BMW. Då kommer jag fylla tanken med urin. Kom igen. Fan vad varmt det är. Kolla Ranjo på dina streams. Nej, han har inte betalat räkningarna. Fan, kom igen nu. Jag har bränt mig panna med. Fan vad varmt det är överallt då. Storma snuten nu, då kan jag säga det. Jag reser mig direkt från stolen och säger komprende, kom tillbaka någon annan då. Det där är riktigt gott med gammal kick. Hjärtat är ute, ligger ute vid strandbrynet och pulserar. Kom igen nu då, för fan. Var är gångerna? Tjena på dig, Solan baby. Ja, skapligt. Det är väl något i live. Så en viktig fråga. Skakar du ketchupflaskan innan du ska använda den? Ja, ibland gör jag det. Det beror på om den har stått upp och ner eller stått i värmen. Ja, var fan är vilsa? Kom igen, fyll på. Var inte blyg nu. Jag gånger 3. 27. Någon funderar på. Nej, tyvärr inte sneaky. Även fast jag kanske skulle kunna göra något kul någon faktiskt. Ja, jag ger mig en jävla massa tacos. Är det en lök i så kommer jag kasta den. Gånger 2 nu. Jag vill inte säga något ens. Vi är 60. Ung Ferrari. Jag tänker bara på en ung jävel i en Ferrari när jag läser ditt namn. Ja, det är kanske konstigt. Det heter ju ung Ferrari då. Alv, dö inte nu då för fan, koltrast. Nej, det är så jag vill spy rakt ut. Allvarligt att tänka hynk. Ja. Jaha då. Jaha. Han också. Vi måste ha den emotionen ding ding. Alltså vi måste köpa en liten TV sänker till 4. Vi lurar maskinen. Jag menar, det finns ju många kreatörer på internet som har lyckats lura folk. Det finns ju någon som säljer kurser hela tiden och blåser varenda jävel som köper kurser. Då kan vi lika gärna trycka på den här jävla gröna bocken. Tänker aldrig göra någonting som är lagligt. Jag tänker aldrig göra något som är lagligt. Gamble. Förlorar vi en annan stick? Nej, så råkar jag... Vad gjorde jag? Så kollekta jag. Ja, jag råkar gambla igen. Jag råkar kollekta det för varning. Ingen gamble. Nu tar vi sist här nu. Da-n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 a
Ja, jag vet, ibland glömmer jag faktiskt att andas när jag pratar. Det är för att jag är så jävla sugen på att prata. Ibland måste jag säga så jävla mycket så att ibland hinner jag inte ens tänka på vad jag säger. Så jag fortsätter prata utan att jag egentligen har sagt något som jag egentligen ska säga. Det är jävligt problematiskt det där. Tjena på ditt fågelbo. Välkommen in på streaming, gubben. Piggy Riches. Ska du inte köpa skäggolja? Jo, jag ska göra det. Jag ska köpa Rasks pissiga jävla olja. Det är ju så här kattsand och skit. Man blir precis sträv. Han stal ju receptet ifrån Edvards klassföreståndare. Jag måste raka med allvarligt talat. Det är från micken. Den luktar så jävla starkt. Så fort jag sätter mig vid datorn blir jag pissglad. Ge mig dagskallen nu då, ditt jävla UFO. Nej, 1600 räcker inte ens till en utekväll. Vi byter nu. Det känns faktiskt jävligt bra karaktär. Så om du känner att du är en svensk myndighet och tror att du ska komma här in och spela Allan Ballan, så har du plötsligt på helt fel kanal. Kan gå in på Bongo Simon istället då. Och det är jag som är, vad är problemet? Jag har hund och häst hemma. Man bara, och du bor mitt centrala Stockholm. Nej, kanske inte, jag bor någon annanstans. Du lyckas. Nu kör vi på något fint här nu. Sweet Balanza Wild Mummut. Mummut. Sweet Balanza kör. Sweet Bonanza. Ja, det stämmer faktiskt, Filal. Wild Gang. Ja, Wild Gang kan vi ta. Ja, det är riktigt. Du måste vara i maten. The Wild Gang. Den här är riktigt bra. Jag gillar gängrelaterad miljö. Så den tar vi. Tryck på start. Ja, nu är det någon som har löst in en slott där. Hon sitter i soffan med morsan och farsan och kollar på Prometheus eller vad han heter. Tjena på det, Stenis. Stavik, vad vill du ha för slott, gubben? Vad är det här? Nej, nej, nej. Den här är ju inte bra. Jaha, okej. Okay. Ja, kommer han därifrån. Det säger det mesta då. Vad är det här för jävla motorsåg? Ja, vi ska prova den här nu. Vad är det här? Blood and Fangs. Varför tog vi den här? Ja, Tree Buzzing Wilds. Då kommer den. Ja, nu är det en massa jävla död. Nu är det en massa katakomber. Jag tror att det är Paris vi är i. Ja, det är det faktiskt. Det är bättre. Ja, jag skulle kunna säga att jag är grishig idag. Sitter i en skjorta, linen, linjen. Någon ful burberkeps. De kan då kolla det. Man får Jacka har köpt upp varenda aktie i Tesla nu. Han är supermiljonär. Vad gör han? Och vart då? Han hoppas inte att han gör. Nu var det precis flammigt på den här kameran. Nej, vi har inte testat fiskaren idag faktiskt. Kom igen nu. Tusen. Nej, allvarligt. Vad är det för jävla slott? Nej, 2000. Vad säger du, morsan? Ja, mamma säger att det kan bli strömavbrott i Spanien helt plötsligt. Morsan vet, hon sa att de sparar ström. Kan det stämma att de bara stänger av allt? I så fall kan jag ringa. Står det på lappen att de ska spara ström i det här landet nu? Ja. Nej, nu räcker det alltså. Ja. Det kan ju inte vara kris på energi. Då får de väl sätta upp mer solceller. Nej! Fan, det är som man vill spy. Det är ju alltid någonting i det här landet. Antingen finns det inget vatten och ingen energi. Ja, man kan inte kasta ut Rask här nere då för att dra in energi i alla fall med tanke på dödhandskanal. Det gör de i Egypten med en H om dagen. Det funkar så. Ja, ifall streamen dör så vet ni varför då. Nu ska de tydligen spara energi. Ja, jag stängde om och bara, de har inte öppnat pool. Nu är det jävla tur att vi har en pool på taket. För att det är fortsatt stängt här nere. Tänk familjerna som bara, åh gud, nu åker vi på solsemester. Ner och bada på Costa del Sol. Kommer ner då. Ser man att det är alger och fula fiskar i vattnet. Så bara, hallå comprende, the pool is not open. No, it's open next year. You can book again and come back. Man bara, du, det är ingen kebabrulle jag köpte du, gubben. Så jävla. Ja, det är riktigt jävla dåligt. Nu blåser vi på en femma på den här nu. Kommer med, men jag har ju laptop. Men det är internet som bryts när de stänger. Det är det som är problemet. Ägde du en orm när du bodde i Ödeshög? Yes, en Python. Hasse hette han. Analys i förnamn. Det var inte ens kul. Tyckte du det skämtet var kul? Det tyckte du var kul. Tjena vår Lucky Luke. Vilken ska jag köra här då? Hasse. Hur känns det att jobba hälften så mycket? Ja, det känns ganska bra faktiskt. Men någon gång ska jag faktiskt gå tillbaka till ett vanligt jobb. Jobba på Elgiganten och sälja laptops. Mitten säger Stavik. Okej, då tar vi mitten.
Vad gör du? Hallå? Säg något, de kommer... Säg något då! Ja, nu ska de låtsas att de inte sitter här bredvid. Vart är luggen? Ja, sist jag kollade så då var det en roddbåt på väg till, till Marocko. Hon är här nu. Ja, hon tänker vara tyst. Det är för att hon har ändrat sin profilbild på Instagram. Hon ska låtsas vara singel då. Eller hur? Ja, det är inga problem. Jag har private jet till Ibiza stående med Cristiano och grabbarna. We are going to Ibiza. Oh. Kommer du ihåg det och bänga? Back to the island. Ja, nu kommer två. Nu, den här kan bli. Åtta. Stannar den här nu? Ja, det är för sent. Det är för sent. Nu då? Nej. Tjena ni, hälsningar Sergio. Ska jag hälsa Norde och Sergio? Varför sitter du och kliar på låret för att det blivit stucken av en borgeting? Köp för 10 lag, kom igen då. Epic drop. Fick en drink av en okänd person i lördags. Inte sovit sen dess. Fan vad gött. Ge mig receptet. Warrior Graveyard. Ja, Mammoth Raven Racing. Ja, vi måste ha slott som ger nu. Gluggen är på studenter. Det är helt sjukt. Det var någon som satt när de gick hem från klubben. Hade mött luggen när han kom joggandes. Epic drop. Vad är Raven Racing? Vad heter slotten då? Racing. Warrior Graveyard. Fan, jag kan inte stava heller. Ja, tänkte luggen kom. Warrior, wait, vart är den? Warrior Graveyard. Här, Warrior Graveyard. No Limit City. Vi tar den nudge då. Tack som fan, Limpan. Vilken legend du är alltså. Det är lugnt, brush. Ja, det ska hon, Pojtor. Hur länge ska luggen vara på studentfirande? Till hans, vad heter det? Barnbarn växer upp. Tjena på det. Kul att se det. Hur går bilen? Jo, han rullar fram fortfarande. Får se hur länge han håller. Köpt den billiga. Aha, vilken fan är den billiga då? Du kan inte köpa den här. Vadå? Om man köper den här, om man köper den här för 25. Vad är det här för något? 1,8. Vad kan den med den här då? När jag tar studen imorgon. Vad är det här nu då? Wild Scatter. Kan den här ge något? Plantan är kvar här. Han är glad som fan. Nu köpte du fel. Ja, vi ska prova den här först. Jag måste känna lite på det. Se vart det är någonstans. Är det sjuk med pop? Har 23 andra fil till kabinen nu. Hjälte. Den här är riktigt sjuk. 170 spänn. Det räcker till 2 per fan. Det vart jag sugen på kebabtallrik. Är du inte hungrig, mamma? Jag är pissugen på stor kebab alltså. Bumbi hälsar. Hälsa tillbaka, Bumbi. Kom igen. Vad är det här nu som händer då? Mehmet är CSVC-säker. Ish va? Ja, det är bra. Jag släpper ordet. Ja, fy fan vad gött med fet stark jävla kebab med. Är kebaben från Åkesgo? Nyss dragit till Nola då. Nyss dragit till med en kebabpizza. Jävla hjälte. Ja, det är inte många levande själar på den här slotten kan jag säga. Nu gick Jacke live på CS. Jobbar inte Jacke imorgon? Han gick live på CS nu så. Nu då, kom igen nu då! Men vad fan! Den här hade kunnat peja kan jag säga då. Fan, den här är helt okej. Fick tillbaka i alla fall. Fan vad gött att få gå före. Vi ska köra igen här nu. Nu ska vi blåsa den stora. Prova för 6 och 6 då. Ja, nu än. Snart kommer han ha så jävla ont i magen, Jacke, igen då. Ja, men fyll på. Ja. That is near. Ja. Är det här bra eller? 188 kronor. Kanske inte var så jävla bra. Döden är nära. Vi får hoppas det. 14 döda spin. Nej, den heter 14 döda spins. Ja, det här blir bra hänger den här slotten. Jaha då. Börja med en lite skön bild där, ja. På hammare här nere, eller vad fan det är. Döden är riktigt nära nu. Bästa känslan att knäppa en iskall cola och sätta på din stream. Fan vad kul att höra, Emilinator. Önskar att du var här.
Luggen säger riktigt snygg. Är det du som skriver? Nej, Luggen och bruden sitter och kollar på streamarna. Nej, de har inte tid i all inclusive. De håller på att hälla i sig en massa goa bebidas. Ja, det hade man gjort. Nu ja! Nej, det var ingen sånt där. Stannar den här jäveln nu? En kall mangolocco. Ja, jag vet. Nej, det här är ingen skitslott. Den här kommer kunna betala då. Jag känner det. Ja, för fan, jag vet. Man får ju köra. Jag får ta krippakepsen på mig så är jag undercover när jag kommer hem. Den här kan bli något, va? På drive? Men vi kan göra det på datorn sen om du. PDF. Ja. Nu då, nu blir det. Du, det här, kan den här ge någonting nu? Kan vara huge. Ja, det kanske. Ja, den här. Kom igen nu, vi behöver en till, va? Får vi en här nu? Då ligger vi fruktansvärt bra till. Men det kommer ju bara massa pissiga svärd och skit. Allvarligt talat. Nej. 320. Bushido ska vi köra. En till om man är helt hemma kan säga. Nej, nu fick man. Alltså, allvarligt. Nu. Nej. Vad är det som händer? Nej. Fucking jävla jinxlott alltså. Nej, inte min smak Alibaba. Bättre, ja. Bättre lyckan än stampisen. Hårder. Nej, vi ska köra en Bushido först. Den här kan jag ge, kan säga. Den här kan jag ge. En Bushido kan absolut alltid slå hårt, man. Den kommer så underifrån med en snabb jabb. Snabb jabb. Oh, har du egentligen sagt någonting? Var det gött och gött? Det gick fel. Vad gjorde du? Vad hamnade du med Benna Maldena? Nej. Tar det locko. Men vi kan skriva på i på datorn så. Jag vet inte. Ja, jag tror att de är lika gamla. Ta sju, kom igen nu för fan. Svik inte här nu. Det här är sista försök. Tjena på det Sanna och välkommen in. Vaknade, ja. Hon vaknade, ja, hon sitter bredvid. Hon har, alltså, hon har ju druckit sjukt mycket idag alltså. På restaurangen förut när vi satt åt var hon tvungen att få vatten till mat. Nu då! Oj, oj, oj! Nej! Hade vi fått te? Men här hade vi kunnat ge, kan jag säga. Den där hade kunnat ge ordentligt. Nej, jag har faktiskt inte hört någonting från honom. Nu börjar det blåsa storm ute med någon jävel som står med någon visselpipa utanför. Jävlar vad det blåser! Köp för 10k på Sugarush 1000. Tror jag den kan ge då, gubben? 5k på Rötta. De där jävla, de där är ju bara tur på. Tagit farsan till Davids bar ännu. Nej, de har gått i konkurs. Jag kommer aldrig mer gå in på Davids pissiga bar. Nu då! Jo, jo, jo! Nej, fan, den här hade kunnat ge. Huge. Ja, gör det. Jag sätter snart på Venga Boys alltså. Ja, vi kan mer No Limit. Jag gillar faktiskt No Limit. Ja, vi provar en hårdare då. Jaha, då ska man spela CS med Jacke i livet som insats. Kul Kåsson, det är riktigt kul att spela CS med Jacke då. Ska jag beskriva hur ni ska spela på Mirage då? Jacke står kvar uppe i mitten med AVP, du kommer få gå upp slope, någon jävel dör i UG. Och sen säger Jacke, jag såg inte att någon hoppar mitten i alla fall. Helt otroligt. Vad är det för datum då? 10 är det. Men vad säger man? 2024 06 10. Ja, men 000, vad säger man? Ja, 24 0610. Så man skriver 24 först? Ja. Nej. Ja, men du kan beskriva 06 10 24 efter då. 06. Ja, jag har dubbla medborgarskap. Men jag har turkiskt medborgarskap, men ni kanske förstår. Ja, 10/6/2024 skriver man. 06 0. Nej, 10, kolla här. 10/6/24. Nej, det var 24 06. Ja, jag sa ju det. Jag säger att jag är allmänbildad. Jag säger att jag har KTH-grund.
Jag säger att jag har KTH-grund. Kom igen, den här behöver vi nu. Ja, jag vet. Jack är en riktig legend. Dock så är han jävligt tråkig att spela med, för han gömmer sig hela tiden. Ja, jag har gjort det. Jag har varit i Amsterdam ett par gånger, kan jag säga. We are been in Amsterdam. Har du byggt nummer på din WhatsApp? Ja. Jag har mitt nya nummer på WhatsApp. Nej, jag gillar inte det. Ja, det andra gillar jag med. Nej, jag gillar fan inte det där. Sitta och bli helt lost. Jag blir bara hungrig på skit. Kom igen nu då, för fan. Ja, inte. Nej, läck för fan inte det här, Kåsson. Jag har precis bytt nummer. Ja, perfekt. Flyger växter med till Sverige, han ska med. Ibbe polar och... Ja, alltså, det kan jag tänka mig att han gör. Det kan jag tänka mig att han gör det, Tobbe. Ja, fy fan vad Jacke smyger omkring. Mega Fortune, Twinspin. Twinspin kan väl lira lite, den är ganska god faktiskt. Imorgon så ska det låta Kåsan. Ramla löner in imorgon. Blir det någon nattamat idag? Jag tror faktiskt att jag kommer köpa en kebab idag. Ska vi åka iväg? Ja, jag tror att vi ska köpa en kebab. Ja. Vart? Vad händer imorgon? Ja, vad fan händer imorgon? Nej, det händer nog inte mycket imorgon. Bra väder imorgon. Sol och bada. Sju, en till nu då. Nej, ja, vi gick back, men det var inte helt... Kolla på den här, kolla på Twinspin här nu, så kommer jag, så gick jag in på något jävla fotbollsspel. Wherever I go, wow. Twinspin Diamond här, Mega Ways. Det är Twinspin Extreme. Ja, det var någon speciell. Har Spanien bättre kebab än Sverige? Nej, jag skulle inte säga det. Han är ju skön alltså. Är han det? Är han skön? Ja, skön. Vad säger han? Vilken jävla hjälte han ändå. Ja, sen, alltså, ser du? Ja. Ja. När ska han ha den då? Fråga när han ska ha den då. Jag kör mild sås. Ja, vädret gör det ju bättre i... Här då. Kolla på den här nu då. Nu jävla. Oh. Diamanter nu bra för fan! Nej, så fick... Vi gick, det vart lika. Kom igen, en till. Gånger fem! Fel håll då, din jävla myrslok! Nej. Den här var inte bra alls, kan jag säga. Den här var inte bra alls, alltså.
Ja. Jag bildar ut. Nu ska vi ha det där. Kom igen nu. Fan vad bra 23s nya låtar alltså. Riktigt jävla bra. Varför? Jag tycker att han är fantastisk. Alla hans nyaste låtar är riktigt jävla bra. Varför gör du Martin godisbitar? Det var giftig. Var det giftig? Mm. Jag tyckte han verkar lite söt. Ja, Gambino också sjukt bra. Är du där för miljön? Har du mer godisbit? Vill ha mer? Mm, vad gott med godisbit. Mm. Men jag tror att 23 och Gambino sitter på mycket osläppt som vi kommer få höra i framtiden. Helvete vad bra de är. Vad fan är vinsterna? Det undrar jag också kan säga. Och jag tror det faktiskt är Alibaba. Nu såg jag för fan. Ja, det här var inte bra alls. Vill ha något att suga på till streamen. Ja, det fanns inga som man kunde suga på i butiken. Så då får man ta en till streamen va? Ja, det spelar ingen roll om. Men håll inte på att prassla med påsen. Kolla här då, världens största jävla gummibjörn har någon kastat i den här. Ja, han har nog en hel del osläpp. Ja, hon är riktig jävla feed. Det är livsfarlig hon. Hon brukar alltid säga, kolla här då. Kolla vad kommer nu. Det är Chloes jävla godis. Vi var inne i en sån här godisbutik nere i Portobanos. Kolla här då. Det är en sån här farsa, vet du. Farsa tror att han ska bli vältränad. Han sitter så här. Min. Vad är det? Du är bara avundsjuk för att jag har en sändare på huvudet. Nu då, kom igen då för fan. Nej, det här vart inte bra alls. Det blir tjej 5000 eller vad. Big Bamboo. Ja, vi ska blåsa på en bambo. Ja, men vi kör en Big Bass då. Kom igen då. Nej, jag vill inte ha Kalippo, syster. Men syster, jag vill inte ha Kalippo. Syster, jag vill inte ha Kalippo. Syster, jag gillar inte Kalippo. Jag vill bara säga till alla streamer att jag är jättesingel. Linnea Lundströms på Instagram. Du är jättesingel, eller? Jag tycker om... Nej, men jag frågar, ja, du tycker om killar med mycket pengar, dina klockor och sportbil, va? Helt ni är från Stockholm så vill jag ha er. Nu landar och fy fan. Men du är helt singel, eller? Ja. Yes, äntligen. Alltså... Nu kan jag köpa många fler. Va? Så ni tycker att jag stoppar dig från att köpa råd liksom? Ja, annars hade jag haft 10 vid det här laget. Ja, Big Bamboo. Alltså... Vad är det med dig då, farsa? Gå ut och sucka den jävla bofink. Nej, det ska han inte. Ni är bara av mig sjuka för att jag är längst ner i systemet. Vad har du gjort, morsa? Städat eller? Fan, du är en riktig legend alltså. Ja, du är grym morsan faktiskt. Ja, Örebro-killen, det är som i Gdansk. Det har inte ens hänt något i Gdansk. Kom inte med de jävla idéerna igen. Mm. Jävla rädd jag vart då. Kan du ta bort den där? 65 kalorier. Alltså, 65 kalorier. Det där djuret. Ja, det menar jag när headsetet börjar låta att det inte är fullt. Dags för dam. Börja inte ägga om Gdansk. Det har inte hänt något i Gdansk. Pappa kan gå i god för det. Han berättar ju om sina trippar. Farsan, sitt inte och ljug där borta nu då. För då kommer jag gå ut och hänga ute på internet som späckhuggare. Ja, farsan la ut ett videoklipp, Free the Whales. Har du gjort det, Tom? Ska Anjo börja släppa videos nu igen? Då vet man att det börjar bli tom på kontot. Vem? Anjo. Om vad? Ja, det är frågan är om vad. Det är väl något med Jockes pissiga dokumentär. Den där dokumentären kommer jag käka slaviskt. Fan, den här måste ju börja betala nu. I så fall skulle du kunna köra lite. Ja, den skulle vi nog faktiskt köra. Vart är ni i världen idag då? Vi är i Spanien. Från Bahamas till... Ja, den är sjuk.
Ja, solguden, båda ligger på extremt djup. Eller fråga Krippa vad som hände på Istagade i Kopigå. Jag har inte varit där. Han berättade innan han hade varit där. Vem fan är det där? Vem är han i mitten? Jag tror att det är han i mitten. Ja, det kanske är det. Åh, nej. Det är tomt på kassan igen. Nej, för fan, ingen svett. Nej, jag kommer aldrig mer bli svetsare. Det kommer jag faktiskt inte bli. Det, ja, men det slet... Du sa ju för något tag sedan att det är din högsta dröm. Nej, men det sliter mycket på systemet, gör det. Ja, Bangkok är bara mellan. Jag har inte varit i Bangkok. Luggarna däremot varit i Bangkok. Ta det med honom. Holy Hangrenade. Jag tror inte att den finns, tror jag inte. Dwarf and Dragon. Tjenare på det, Bali. Holy Granada. Det är bra att Daniel släpper en video, för han kommer ha problem efter den videon som kommer snart. Han är snart färdig med den. Den är bra alltså. För den, har du sett den? Nej, men den, han lägger jättemycket tid på den. Den kommer på fire. Ja, exakt. Motvikt. Han kan inte läsa för fan. Dwarf and Dragon. Vi ska kolla på den här Dwarf and Dragon först. Den här, oh, den här. Tror du att den här kan ge? Jag ska börja använda ordet aura. Ja, den, det har jag faktiskt använt väldigt mycket. Nej, det har du inte. Du vet inte ens vad det betyder. Aura, det betyder att jag lyser om mig. Nej, men det är såhär, alltså... Typ, banalt ändå aura, ja. Ja, vem fan tror du att det är en jävla hiphop-tomte, eller? Det har inte du någon garderob på städer eller något? Här. Jag vill inte ha den där. Det är Nocco. Nej, jag har druckit 5 Noccos idag. Det räcker med Noccos för mig. Du är immun mot Noccos. Du är immun. Nej, han bara, kolla. Jag ska heta Neaura. Aura. Ja, det är lite Naura. Och sen mitt barn ska heta Aurora. Men vad fan hände med den här då? Tryck på den där istället. Löst in en slott. Har du någon som har löst in ett slott? Hej, Linnea. Ja, vilken vill han ha då? Super Sticky Piggy. Ja, då tar vi den då. Exakt.